ordförande, fullmäktige, åhörare. Nu hittar vi på så många grejer här så jag tror kanske beredningen snart önskar att de inte kom hit. Men jag har ändå en sak som jag vill lägga till det förra inlägg, och det var att när vi tänker på byggbar etableringsmark, det behöver vi ha om det ska bli fler företag här i Vårgårda, och den marken som vi trodde var byggbar, där vi har gjort allt som står i lagen som man ska göra, och marken var klar och nu visar sig att den inte är det. Så det är någonting ni behöver diskutera lite, hur gör vi med etableringsmark och hur får vi den byggbar. En annan sak, så en sten som Christer lyfte på och hittade en fråga som vi har diskuterat rätt så länge i Moderaterna, det är ju att det vore bra att bygga ett hus centralt i Vårgårda där man har vårdcentral, apotek i botten och äldreboenden uppe på. Och det får gärna vara 7-8 våningar högt, och är det nu 7 de bygger i Härjunga så det är bra om det blir 8 här. Det var Gunnar Göransson, Sverigedemokraterna, och därefter Ingemar Wallers Olsson, Moderaterna. Ordförande, fullmäktige och åhörare. Ja, jag tänkte på att innan beredningen tillsattes så pratades det om att näringsliv behöver inte den här, men det ser vi ju att vi behöver. Och så långt tycker jag att beredningen har jobbat på väldigt bra. Och jag ska inte upprepa allt som ni andra har gjort som är bra då. Men jag ska bara peka på några saker. Det är detta med skola och näringsliv. Det är flera som har tryckt på detta. Jag tänker också på detta med teknik, el, data, produktion, sådana yrkesval som... men det är viktigt med de här yrkeslinjerna i skolan. Lennemor nämnde här också syo. Det är ju också något som är väldigt viktigt när man går och ska se ut sin framtid i utbildning och sedan vad man ska jobba med. Sommarjobben. Ja, det behöver vi har sommarjobb, men det behövs mer, och det är min åsikt också. Vi behöver jobba mycket mer på detta. Ja, jag stannar där. Tack för ordet. Då var det Ingemar Wallers Olsson, Moderaterna, och vill efter Tom Lindberg, Socialdemokraterna. Ja, det var bara en liten kort replik på vad Bengt sa förut. Jag tänkte, där har vi ju precis hittat en kombination emellan vad jag sa, det att det är för sent att komma på högstadiet. Nej, men vad jag egentligen skulle sagt är att det är för sent att börja inspirera i högstadiet. Utan om vi kan väcka intresse och ambition att göra någonting spännande med sitt liv redan på mellanstadiet. Och då är det precis som du säger, vi kommer att byta yrke många gånger under livet. Därför är det inte frågan om att de ska bestämma sig för vad de ska bli, utan de ska bestämma sig för att de ska bli någonting. Och att sen de ser att det finns massor med verktyg och man kan byta någonstans på vägen. Det var vad jag ville ha med. Då var det Tony Wilde, Socialdemokraterna, och därefter har jag ingen mer anmäld på talarlistan. Varsågod Tony. Kan jag prata till er bort här? Nu får du lågt. Fullmäktige, presidie och åhörare. Det blir inte mycket till debatt det här, det blir ju mest tips och idéer. Jag frågade mig lite innan, förut så har vi haft lite utmanande frågor, och det tycker jag är ett bra sätt du kanske kan tänka på i framtiden.
Jag vet, när vi hade den gröna småstaden så hade vi frågan, ska vi enkelrikta Kungsgatan eller inte? Så att det blir en debatt, så att det är många som tycker lite olika, så vi får höra lite för och emot. Och det kan vi ta i framtiden. Mycket bra presentation, bra jobbat. Vi har kommit en bra bit på väg, känns det som. Nu är det ett par månader kvar tills vi ska se ett resultat. Den här beredningen ska ju handla väldigt mycket om vad vi som kommun eller vad vår förvaltning kan göra för att stötta. Och hur vi kan få ett fortsatt bra näringslivsklimat i kommunen. En av våra stora uppgifter är ju att säkerställa att vi faktiskt inte har så många arbetslösa. Och därför så tycker vi att det är viktigt att vi har mycket arbetstillfällen där våra invånare och medborgare kan bo. Eller kan jobba såklart. När jag pratar med företagen så återkommer alltid två grejer, och det tjatar de om. Det ena är att de behöver mer utbildad personal. Gärna ingenjörer, gärna bara de har mycket utbildning så att de lätt kan komma in i de här nya jobben som kräver kunskap om innovation och datateknik. Ja, det är lite mer än golvet jobbar just nu. Och de vill gärna ha mer utbildad personal som bor nära. Och bor nära är superviktigt, för det handlar om att personalen blir mer trogna. Det är inte så lätt att de flyttar till en annan, byter arbetsplats eller tar ett annat jobb. Och det är också lättare för personalen att kunna ta hand om sina hemmaförhållanden. Man har barn som går i skolan, det ska vabbas, det ska hämtas och lämnas, man ska skjutsa till någon kulturarrangemang eller någonting. Och därför vill man gärna att de bor nära. Utbildad personal, det är ju någonting som vi verkligen kan jobba mycket med. Och det handlar ju om att få våra elever intresserade och tycka att det är roligt att gå i skolan och lära sig mer. Där har vi ett stort jobb att göra, och vi har ju precis sett vår fantastiska nya skola, vilket jag tror kommer att gynna det här. För nu måste det vara roligt att gå i skolan med alla dessa soffor och alla färgglada väggar och grönt tak. Man kan sitta och äta lunch under björktaket eller vad man nu ska säga. Men vi måste göra mer. Och där hade vi ett par förslag på vår budget. Till exempel att vi vill att alla elever i skolan ska träffa arbetslivet varje termin. Och då menar jag alla. Från förskolan och uppåt så ska man träffa arbetslivet. Jag tänker att man skulle antingen prova i en grej, men då måste man kanske gå i lite högre årskurser. Det kan vara besök på en arbetsplats, eller det kan vara att en arbetsplats besöker skolan. Att någon kommer att visa upp vad man gör eller så. För det är det som kommer att kunna skapa intresse för alla våra fantastiska verksamheter vi har i kommunen. Och då menar inte jag bara Vioner och som är det renaste, och Gustavsberg som kanske är det skitigaste. Utan jag tänker att man också ska besöka hemtjänsten, Kullingshemmet. Biblioteket kanske i form av att kolla på det som en arbetsplats och inte som ett rum fullt med böcker. Vi måste se till att visa att det finns olika jobb och olika arbeten som man kan ta så småningom. Vi hade också ett uppdrag till förvaltningen om att undersöka möjligheten att tillsammans med industriföretagen starta fler yrkesutbildningar. Och det är ju för att vi ska kunna på något sätt skruva den här yrkesutbildningen så att den passar företagen, så att den möter det behovet de har. Och också kanske jobba med rätt verktyg som de använder just nu. Alltså bara för att man går ett industriprogram så betyder det inte att man kan göra de här grejerna med just den här maskinen som man har på Gustavsberg eller på Vioner. Utan då är det bra att det är lokala yrkesutbildningar, och där tror vi att vi kan göra ganska mycket mer. Vi tror också att man skulle kunna matcha utbudet på gymnasiet bättre med företagen. Lagen säger att vi ska på något sätt tillgodose elevernas önskemål, men om elevernas önskemål bygger på vad vi har att erbjuda i kommunen, så kommer vi att kunna komma ett steg till där också. Och sen är det ju bostadsfrågan. Där har vi våra bostadsbolag som gör så mycket vi kan. Det kommer ni säkert få höra. Det jobbas ypperligt och på alla sätt för att få fler bostäder.
Vi måste se till, precis som Inga-Marie kanske sa, och vara lite förutseende i centrum. Kanske göra detaljplaner innan någon har tänkt bygga. Så att vi kan presentera det för de här eventuellt privata som skulle kunna tänka sig att bygga. Vi måste på något sätt hitta den här nyckeln för att kunna se till att fler bygger i centrum. Och gärna 8 våningar som Kenneth sa. Jag har ingenting emot det. Jag tror att det är bra att ha höghus. Vad gäller aktivitet i centrum så är det en svår nöt att knäcka. Eftersom det är 2 grejer som måste till minst. Och de här 2 stora grejerna är ändå att det är någon som måste våga öppna någon slags verksamhet. Och vi måste ha folk som kommer dit. Om en av de här fallerar så blir det inget. Och just nu är det så lite folk som rör sig i centrum så att det är svårt att få... Det blir ingen spontanhandel, det blir ingen spontanköp. Och då kanske det är jättebra, precis som Helene sa, att starta igång mer kulturdragning i centrum. Så att det blir fler som rör sig. Jag tror inte att vi kan hoppas för mycket på att det kommer öppna massa shoppar av olika slag. Utan jag tror att vi måste hitta något annat sätt att få folk att börja röra sig. Och då kanske vi kan få till handeln också. Jag ser ju gärna att vi i detaljplanen för centrum trycker på att det ska vara någon slags företagsdelar i botten på husen. Både för att det är gatuplan och det är kanske inte någon som vill bo där. Men också för att förbereda för att det ska kunna komma dit olika verksamheter. Sen tror jag också att vi måste försöka hitta sätt att locka fler inom tekniken. Vi startade ju... teknik för att vi skulle liksom försöka få in fler i teknikbranschen, industridelen, och jag skulle inte vilja påstå att vi har lyckats jättebra där, så där måste vi hitta en nyckel till. Nu vet jag att de kommer att hålla på med programmering. Min sons ena lärare ska vara där 3 dagar i veckan för att jobba mer med programmering i mellanstadiet och högstadiet, tror jag. Jag tror och hoppas att det är en bra bit på väg, men vi måste hitta fler nycklar som gör att fler blir intresserade av de här häftiga jobben vi ändå har i Vårgårda. Ja, se fram emot nästa debatt. För det, och då är talarlistan blank. Och tänker jag avsluta med, jag tänker om det är så att beredningens ordförande efter allt han har hört här vill göra någon liten sammanfattning eller någon kommentar, så är han tydligen intresserad av det. Varsågod, Torbjörn. Ja, sammanfattningen blir väl egentligen att vi tackar för bevisat intresse från alla. Och vi försökte få till en debatt, vi tyckte vi hade lite speciella frågor, men vi kan väl konstatera att fullmäktige är väl representerat i beredningen. För att av de 8 partierna så är det ingen där heller som är direkt emot näringsliv och arbete, utan alla är rörande överens om att det här är viktigt. Och vi är rörande överens om vilka områden vi befinner oss i ytterkanten där vi behöver göra någonting och vad vi är bra på. Så ja, det stämmer väl. Men som sagt, vi är tillbaka i mars. Och då är vår tanke att vi ska presentera ett utkast på den framtida strategin. Så då kanske det spetsar till sig lite mer och blir lite mer debatt. Och vi får lägga in lite vassare grejer där då. Tack för mig. Ja, då tackar vi beredningen och dess ordförande Torbjörn Betsson. Och då förklarar vi den här diskussionen avslutad för ikväll. Och vi går vidare.